Från att egentligen i stort sett aldrig har rört sig. Jag har tänkt efter att jag har gått från huset till bilen typ senaste åren och kört till skolan och mataffären och dagis. Men nu, alltså 7 dagar i veckan så rör man sig i alla fall 2-3 timmar om dagen. Ja, ja, ja. Väldigt, och då är det inte bara att man rör sig lite utan man verkligen ger hjärnet. Så det är klart att kroppen börjar arbeta och muskler som inte fanns där börjar vakna till liv. Och jag går runt, känn, kan jag få ett muskel, känn. Jag blir jätteglad. Vad finns det för några bitar att kämpa på? Alltså det är lite energin. Alltså Hanna är en ganska galen person. Och hon måste få ut det på dansgolvet också. Och bara... Släppa loss måste, liksom. Ja, det är det. Ja. Men I Järvis måste det vara, det är ganska... Det är mycket energi liksom. Man kan inte vara liksom för mjuk och så här soft. Utan det får vara lite mer. Men det är det Kalle gör. Han försöker få fram min galna sida.